Det är mycket som tyder på att gärningsmannen sprang uppför trapporna och vidare på David Bagares gata. Och alla vittnesmål därefter är betydligt mer osäkra. Men idag ska vi titta på ett till vittnesmål som rör en springande man på nyss nämnda gata. Och det är intressant, det här vittnesmålet, men det innehåller lite för lite information och är, tycker jag, lite för mycket maskat. Men vi får göra så att ni får titta på det, så går vi igenom vad vi har. Datumet är 87.11.13. Uppgiftslämnaren omtalade att maskad. 86.02.28 vid 23-tiden hämtades hon maskad från maskad. På vägen hem fick hon se en man som kom springande från David Bagares gata. Mannen försvann in, antingen maskad eller maskad. Klockan kan då ha varit 23.25 till 23.30. Tidpunkten är dock osäker då hon inte tittade på klockan. Hon kan inte beskriva mannen men tror att han hade en öppen, fladdrande jacka. Uppgiftslämnaren har själv idag 87.11.13 tagit kontakt med maskad, maskad, maskad. Ja, vad kan vi då säga om det här vittnesmålet? Dels att det kom in ganska sent och att det är oklart varför det kom in sent. Men den här iakttagelsen, om den stämmer, rör ju rätt tid. Alltså ungefär när mordet har skett. Något för sent. Men det kan ju vara så att hon har tagit fel. Signalementet på den springande mannen stämmer delvis med mordplatsen. Men det är ju också lite mångtydigt det som ögonvittnena på mordplatsen säger. Men det stämmer hyfsat väl med Yvonne Nieminens vittnesmål. Hon talar om en öppen rock och tyckte sig ju se ett klädesplagg under till. Här är det då en jacka som omtalas. Och det här är ett intressant vittnesmål, men man kan ju tänka sig så här att om den här tiden nu skulle stämma, om det skulle vara så att hon har sett en springande man, alltså klockan 5:30 till 11:30 på natten, då borde ju polisen ha varit där för länge sedan. Men just eftersom poliserna inte syns så borde ju iakttagelsen vara gjord tidigare kan man tycka, annars borde hon ha märkt polisuppståndelsen. Så jag får ändå säga att jag tycker det här vittnesmålet är ganska intressant även om det är inkommit ganska sent.